Okej, okej, jag kommer kanske gå ner. Kom igen. Det finns två kvar. Tjena lyssnare och välkomna till ett spel som heter Fall Guys. Ni har varit på mig om detta spelet och jag har försökt hitta några kompisar att spela med. Så vi har med oss Elias. Jajamän. Vi har med oss Pau. Jajamän. Vi har med oss John. Nej men hallå. Nej men varför har du sagt att jajamän också? Du alla sa ju det innan. Fan. Det är första gången vi alla kör det. Så hur kaos det än blir, så får det bli. Vänta, jag har in connection error fick jag. Va? Ja, ah, jag flög ur. Okej, nu är det första gången vi kör detta spel. Hur kör vi, guys? Oh, vi fick samma DoorDash. Break through doors and race to the finish line. Some are real, some are fake. Okej, så man ska bara försöka hitta rätt dörr. Exakt. Okej. Jag känner lite, följa John här är en bra. Ja, exakt. Okej, vi följer John. Följer John. Vart är ni nu då? Ja, du. Jag letar efter man musen överhuvudtaget. Frustrar jag kameran. Okej. Okay. Okej, okay, vi springer, guys. Jag är nästan längst fram. Jag hoppar här i mitten. Åh, oh, nej, oh, fel dörr. Oh. Fel dörr. Nej. Nej, någon greppar mig. Sluta. Jag är långt bort. Åh, oh, shit. Jag kan inte se vad ni är. Alltså. Nej, det är bara så nej. Jag är inte nästan sist. Oh, nej. Jag är också nästan sist. Jävlar, man ramlar. Åh, oh, jag vill inte. Fan, jag är nästan först i alla fall. Jag är inte först på långa vägar. Jag tror jag typ är sist. Nej, för fan, sluta nu. Nu börjar bara ge sig. Det är så ragdoll ju som man. Ja, det är så jävla ragdoll. Hoppar man in i varandra så blir man knockad liksom. Så man måste vara försiktig. Ja. Spring. Åh, nej, slänger mig över alla. För fan. Ni kan slänga er förresten. Okej, fort till. Så man hoppar och sen släcker sig. Yes, jag qualifier. Nej, eliminated! Jag förlorar. Jag är vidare. Jag förlorar första rundan. Whoops! Vi förlorar våran första match. Åh, Sisa! Det här ser roligt ut ju. Men det är det att en sida blir ju. Jo, exakt. Ja. Jag vet vad en Sisa är, Elias. Ja, det är nu man verkligen. Jag är på första raden. Jag är på andra. Jag är längst bak. Okej, nu vet jag hur man. Nu springer vi. Nej, men vad fan trillar ni en gap? Nej, jag trillar. Nej, upp. Man blir inte eliminated när man ramlar ner återigen. Det är bara om du är seg, liksom. Nej, vad fan! Jävlar, vad det är där! Det där är inte rättvist! Det där. Om okay. Marcus väljer att redigera in det där, då jäklar. Ja, ja, jo, om någonting kul händer, då jävlar kommer du vara med i videon, det vet du. Nej, vad fan är det? Hur långt ner kan det gå? Tryck ner vänster sidan, tryck ner vänster sidan. Tryck ner andra sidan, för fan. Nu får nej, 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 okej, nu. Åh, jag kom så långt. Okej, är det en checkpoint som kommer, eller? Ja, det är checkpoint om du klarar första, ja. Kom igen, tryck ner blåa. Tryck ner blåa. Nej, vem har du som kom hoppas? Kom igen, nej, nej. Okej, det är lugnt. En har redan klarat banan. Nej! Skojar du mig? Jag var nog också på det som ni var på, för det skrek samtidigt. Ja. Man bara gled. Fy fan, det där var ett klant idag med. Men kan du väl komma med någon gång? Alltså, det här går ju inte bra. Det här går inte bra. Det här var dock jävligt kul. Är vi fast här? Ta ner den här, vad håller de på med? Nu! På den sidan. Tryck ner högra sidan på den gula här nu, ni som är på här. Okej, nu jävlar, hoppa! Spring! spring, kom igen, det är balanserat nu. Snälla, låt mig klara det. Kom igen! Nej, fan, nu får han ge sig. Okej, nu. Okej, det är lugnt. Nej, sluta! Nej, vad håller du på med, fy fan alltså! Alla får inte gå hit. Jag är mål! Alltså, va? Fan! Nej! Tryck upp den gula, gå höger. Och sen. Okej, blå. Lila. Blå. Nej! Yes. Ja, jag kommer inte klara det här. Nej, alltså jag känner yes, också på att jag kommer klara det. Det här kommer inte gå bra! Det är så otroligt svårt det här. 26 plats. Ja. Okej, kom igen. Vad håller ni på med? Nej, vad fan alltså! Jag hatar det här spelet. Ja, men
fan, det här är det värsta jag varit med om. Jag förstår vad du menar nu. Och så är jag bara en sida också. Alltså, kom igen. Det går så bra för mig. Här. Nej, nu kommer du gå åt helvete här igen. Vänta, vem ska späcka? Mark? Nej, Marcus spelar in, så jag borde kolla John. Okej, jag kommer kanske gå... Nej, kom igen! Det finns två punkter! Nej! Men jag klarar sig inte, Marcus. Jag hoppade, jag låg på linjen! Då ska vi se om det går bra tredje gången, gilt. Hämta en puck och släng. Inte sponsra Pucko, by the way. Men vill vara. Men den här igen, hur många gånger alltså jag kommer ju förlora igen. Men den här har vi fått som andra runda också. Ja, just det, fast en mindre variant, ja. Okej, nu jävla spring, guys. Åh, jag hittade första dörren. Fast, ja, det fanns typ fem dörrar här som var. Nej. Ja, men jag var liksom den enda som testade. Åh, för fan, nu springer alla förbi. Jag är typ långt bak. Yes! Åh, jag hittade jag, en! Jag ligger typ först om... Det är du och jag! Ja, jag ligger först! Vi ligger... Nej! Du bara faceplant! Men det är inte bra att ligga först heller, för då måste man ju... Alltså, vad fan, jag ligger så sist igår, typ! Alltså, ja, det går skitbra för mig. Ja, det var svinbra för mig också. Fan, vad det går då. Nej, sluta trappa på mig där. Jävlar. Upp. Nej, det är höger. Kom igen! Du går skitbra! Putt fram mig! Nej! Nej! Kom igen! Nej! Alltså, Marcus. Marcus, du är så dålig. Hur går det till? Alltså, fan, jag har gärna bara en pucko. Men kolla, jag var med jättelänge nu, så jag fick hela 15 poäng. Jag är snart level 3. Har du klarat dig ur första rundan någon gång? Nej, aldrig. Fjärde gången gilt! Oj, jag är nästan första. Ah, nu ser jag. Jag ser ju nu. Ja. Jag är längst åt vänster. Okej, vi bara kör den här gången. Det var rätt! Kan jag fortsätta springa? Åh, jävlar, jag är typ först av alla! Jag är precis bakom dig. Jag kommer igenom! Åh, snälla! Låt den leva! Nej! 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 Vilken är det? Va, det är Indy långt till höger! Ja, jag är först! Nej! John får inte vara först! Eller jo, jag får vara först! Längst till vänster funkar det också, tror jag. Okej, jag bara skuttar in i väggarna nu, bara hoppas att få putter fram mig. Okej. Spring. Åh, en här! Fan vad gött! Går inte bra för mig, alltså. Ja, nu måste jag kvalificera. Nu måste jag fan kvalificera också! Jävla spring! Spring! Okej, jag tror jag kommer klara det nu. Jag klarar det! Första gången i mitt liv! Yes! Ja. Kom igen, Pao! Ja, jag klarar det! Ja, du klarar det precis! Alla har klarat det! Alla klarar det! Det var fan nära! Åh, jävlar! Okej, det var bra. Nu jävlar, jag har en chans i ett liv där, men... Gate. Nej. Avoid the moving doors and race. Det är bara en race. Ja, så dörrar typ går upp och ner hela tiden. Så där man inte vill göra och springa fram och tillbaka, det är bättre att bara vänta tills den du är vid öppnas. Hej, Sai. Hej, Marcus. Hej, vi presenterar. Jag är långt till höger. Kom igen, stäng in det. Det är bara bra. Jag precis. Det går så jävla bra för mig. Nej, vad fan. Okej, det är bättre att vänta. Kom igen, öppna den här dörren! Nej! De andra öppnar sig aldrig! De var bara riktigt långa så här. Okej. Men spring! Den här måste man nu tajma bra. Jag tror att den till... Jag skulle ha gått vänster! Och man måste... Jag tajmar den av oss bra! Jävlar, jag kom sjua! Yeah! Yes! Nu jävlar! Yes, jag klarar mig! Okay, kom alla vidare igen? Jag tror det! Alla kom vidare igen! Alla kom vidare igen! Ja! Nu måste vi få en laggrej så vi alla är i samma lag. Ja! Jäklar, vi ska sluta. Jag känner mig som en del av detta spelet nu. Det är inte bara en spectator liksom. Nej, såhär. Nej, fan, alltså ett sånt här. Det är stora bollar i alla fall, men fan. Man ska bara knuffa dem i ens area liksom. Ja. Vilket lag är vi? Ja, vi är lag dock. Ja, vi är alla röda. Ja. Vi är alla röda. Vi grabbar de blåa. Okej. Grabbar de blåa. Nej, det är så beach balls typ. Ja.
Jävlar, fan alltså. Åh nej, det här går inte så bra. Det är bättre att knuffa. Nej, vad fan, det blir ju röda och knuffa in deras gula ännu mer. Vad håller ni på med? Okej, vi knuffar båda de här gula. Okej, det här är inte bra. Vi måste ha de här... Det är lugnt, vi tar med oss alla gula här nu till oss. Ja, fan. Okej, ni gör det. Jag försöker ta de blåa. Jag har också på att ta de blåa. Nu har vi... Va, vi har bara två. De blåa är ju bra. Ja, de blåa är bra, ja. Fan! Bara vi får över de blåa liksom någon annanstans här, är ju lugnt. Ja, exakt. Gula har noll. Ja, vi måste... Okej. Ja, det är för att alla vi är inne i blå. Åh nej, fan! Skuttar så jävla dåra. Man måste liksom få en perfekt skutt, typ. Alltså, det är en höna här som är proffs, tror jag, på beachball och paga. Han har defendat den här 20 gånger nu. Alltså, det är omöjligt att få. Nej, exakt. Det är skitsvårt att få bollen eller någonting. Du, vi förlorar snart. Vi ligger under! Nej, men, vad fan, han gjorde den draken! Den där draken ska fan på. Alltså, titta, nu går de här och... Titta, draken! Han carryar. Tryck in de här bara. Håll kvar de här tre. Nej. Kom igen, få in den där igen. Få in den där, nej. Vänta. Åh, nej. Nej, gå in dem. Nej. Ah, vad synd. Ah, fan. Hey, guys, jag har snart gått upp en level. Jag var precis level 3. Jag är på 100. Va? Jag är på 126. Nej, men då är det här skoj. Ja, men alltså, är det helt sinnessjukt detta? Varför, klätterbanan, om man säger, är ju mycket roligare och det finns flera av dem. Så synd att vi får den jävla dörren hela tiden. Ja, fan, jag vet inte, gå igenom en dörr här tiden. Dörrar har varit största problem för mig hittills. Okay, jag är längst till vänster. Jag är typ till höger. Någon är bakom mig. Ja, okej, så du är den orange-blåa och John är den röd-gröna. Ah, jag har varit in i en vägg. Nej, jag har varit upplodgad som en där discoboy. Alla har sprungit förbi mig. Jag är bakom dig. Både jag och John är bakom dig. Jag tror fan jag är sist. Jävlar! Ja, här är ni. Hej! Någon knuffar mig hela vägen till fram till... Okej, jag springer förbi en del nu så jag tror det är lugnt. Okej, jag tror också det är ganska lugnt nu. Ja, man försiktigt. Och här är det bara slänga sig över. Jag fick en perfekt överslängningskraft. Exakt. Nej, jag vart knockad åt sidan. Folk måste nej, knocka mig. Kom igen, släng. Ja, jag fick en bra slängning. Yes. Jag slängde mig över alla. Jag fick en bra slängning också. Kom igen, bra slängning. Ja, qualified. Yes. Nej. Var det bara Pavo som... Eller Clara Jonne? Nej, om en mer hade fått komma in så hade jag kunnat. Nej. Vänta, John, sprang du och jag bredvid varandra? Jag tror det. Jag vet inte. Det borde ju göra att vi alla ser likadana ut, så ser vi ju oss själva liksom. Ja, ni får ju bli level... Vad är det? Level 2? Ja, jag ska bara bli level 3 först. Vi alla måste ju som varmkorv till slut. Ja. Med den här banan nu. Ja, men den här har inte jag kört. Nej, den här är roligare. Ska man satsa på mitten där, alltså vi fan. Ja, do it. Det borde vara, nu så är jag ju. Bara om jag ligger dåligt till. Jag ligger längst fram. Ja, jag ser dig. Jag ser dig bakom mig. Ja. Jag kör mot den här, jag tror det är lättare. Ja men. Mycket lättare. Jävlar vad alla bara blir krossade. Lätt hoppa. Vissa använder som strategi att använda det som en boost liksom. Att bli slagen framåt. Nej, jag hoppar för långt upp på ostblocket liksom. Ja, fan. För mycket personer här. Jag har trampat på dig. Alltså, det är för mycket personer på det här jävla ostblocket. Åh, han klättrar upp! Visste inte att det gick? Ja, jag tror det. Om man typ grabbar kan man på något sätt. Jag hade dålig så här djupseende där. Fan, okej, jag ligger längre. Åh, gjorde du backflip? Okej, jag tycker inte ta mitten vägen. Jag tror jag ligger till. Ta mitten, Marcus. Okej, jag kör mitten. Jag tror på dig. Nej, jag var blockad! Det där är inte drygt, alltså. Det är inte drygt. Han var så dålig så han hoppade liksom och klarade inte. Så att han blockade mig. Jag skulle hoppa över. Wow, jag kan inte hoppa dig. Jag litar inte på dem där. Nej, vad fan! Du var där, Marcus, med mig. Va? Ja. Nej, han... Sluta. Alltså, om jag blir knockad igen.
bort med er. Jag litar på någon av er, era Teletubbies. Marcus, du och jag är här! Är vi? Kom in, kom in, kom in! Nej, det var några få som får komma in! Hoppa och släng dig! Yes! Det är en mygga i mitt rum. Eller någonting. Åh, döda den fan. Fan, jag slipper pucko. Åh, nej. Det betyder att din så här, superpower energy kommer att ta slut snart. Ja, jag har en till i kylen, så det är nej, den här. Ja, fan, jag hatar den här. Man kan typ inte göra någonting. Man får bara hoppas att man lyckas med världens jävla monster. Fan, fotbollsmatchen och sånt är mycket roligare när det är bara en boll mot två lag. För sig då måste man vara mindre spelare. Ja, för bollen i mitten blå från början. Det är fan hela. Han ligger. Vi är gula. Ja, vi fick en gul här. Ja. Okej, vi tar de här till våra direkt. Jag tänker bara fokusera på att hålla de här kvar. Ja, gör det. Men vad fan? Sluta det... jävla röra jävla alltså. Nu får man fan ge fan, vissa. Okej, röda. De är bra. Vi måste typ fokusera bara på röda. Den blå här som hjälper den röda. Ja, vad fan håller han på med? Jävla douche. Men alltså, vad är strategin? Är det, ska man grabba dem? Ja, jag grabbar den röda snubben och förstör hans liv. Åh, vilken tackling! Han försökte få tillbaka den och hoppa jag och håller tackla. Den, jag okay. Håller, jag puttar in den ännu mer. Fast vi har bara en. Ja, exakt. Det var bara den jag tog. Och det är någon som gör popcorn utanför mig. Okej, okay, jag har gjort allt jag kan. Åh, nej! Åh, fan! Nej, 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 nej. Åh, nej. Ja, vi... vi kom igen, ni måste åh, nu. Nu får vi två! Ja! Oh, kom igen, ta, håll kvar dem. Jag bara får bort det från dem. Är det här? Alltså, hur? Det verkar som att man ska hoppslänga sig. Det är då man får iväg den. Ja, exakt, men du måste göra det värsta perfekt timing typ. Nej, där vart det blockat. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Nej. Hur? Alltså, titta, de är ju koordinerade alltså, de blåa jäklarna. Ja, exakt, de är så jävla koordinerade. Vi förlorar ju våra... Nej, det här går ja, inte nej, det här är... Vi har tre nu! Har vi tre? Overtime för att det är lika! Men nej, vi kommer förlora nu. Nu förlorar vi. Nej, det är overtime. Alltså, fan, hur kan de ha fyra? Fan! Vi kan ta ut dem. Vi måste bara få in en. Ja, en måste vi ha till. Kom igen! Ja, ja! Nej, nu! Ja, ja! Alltså, det här... Ja... Jag känner mig så värdelös i det här spelet. Det känns som att jag aldrig lyckas liksom göra någonting. Det känns som att man har ingen egen fri vilja typ. Man måste bara liksom lyckas överleva. Ja. Fan alltså. Men vi är qualified, nu jäklar. Fy fan, nu jävlar. Tiptoe. Ja, den här så här sent. Ja, fan, det är fortfarande ett många kvar. Jag underskattar alltid hur många det är kvar. Ja, men även sista är det väl typ 12 perser ändå. Mm, något sånt. 8, ja, men nu är det 12. Som kan vinna, ja. Så det blir 12 i finalen. Ja, oh, just det. Ja. Åh, oh, längst till vänster. Längst till höger också. Nej, fan. Man kan inte tiptoa. Alltså, man faller ner ändå, ja. Åh, oh, där! Ja, de har liksom gjort så att det inte ska gå. Nej, har ni en bättre väg än vad vi har? Jag vet inte, vi har samma bra. Ja, de går nog... Åh, nej, jag har varit nedknuffad! Ja, jag har varit knuffad! Den var nära, ja. Åh, oh, shit. Ja, jag har varit... Ingen vågar gå. Nej, nu får folk ge sig, för fan. Nej! Jag har väntat tills hälften ramlar ner. Skojar. Ja, okej, man kan hoppa över dit. Nej, jag har varit knuffad! Nej! Jag har varit knuffad. Ja, det är kört. Jag klarar mig! Jag är du den enda som är kvar nu? Ja. Jag har varit knuffad i precis slutet. Fy fan, jävlar. Ja. Nu har jag kommit till finalen. Kom igen, Marcus. Nu vinner du det här. Ja, nu jävlar. Inte alls stressande. Nej, inte alls. Okej. Ja, det här är TNT-run. Nej, det kanske inte är. Det här är nog näst sista. Nu kan bara åtta vinna. Vad är det man gör? Vad är det man gör? Det är TNT-run. Så att den plattan du står på kommer försvinna efter någon sekund. Du kan slänga dig till dem bredvid. Där är någon som lever. Kan du hoppa och sen diva. Nej, det är bara en som kan vinna. Ja. Oh. Shit. Det är bara en som kan vinna. Det är last man standing. Ja, fan. Stå still på en och vänta lite. Sen gå vidare. Nej.
Ah, jag ah, inte det, är, det är risky det. Det är det, ja. Ah, det är bara... För de jag ser liksom får stå stilla, så väntar de, hoppar. Nej! Nej! Det är ett lager till under, sen är det kört. Nej! Nej! Ja, jag får verkligen nej, okay. Nej, jag skojar bara. Det är fan många lager kvar. Det är gul och blått under. Nej, vad fan alltså! Det är olika tajmingar ifall man får, kommer upp eller inte. Alltså, en smart grej är om man är längst ner och sen bara tar bort nästan allt och sen när de ovanför faller, då är de körda liksom. Ja. Fast det är många under nu, så jag skulle fan hålla mig här uppe. Bara springa fram och tillbaka. Du har din egna platta typ. Du är ensam, du ligger fan... Jag vet inte om någon är ovanför dig, men... Ja, det är du och en till. Nej, vad skojar du mig? Kom jag tvåa? Du kom tvåa. Du kom tvåa, han var den enda kvar. Nej, fy fan. Fy fan, alltså. Det var en duva jävel. Och så var det bara att jag råkade hamna lite på snedden av den och så här. Det var inte ens någon som knuffade mig eller någonting. Det var inte unfair på något sätt. Jag bara gjorde bort mig. Det var bara ditt fel liksom. Så du mår extra dåligt över det. Ja, jag mår riktigt jävla dåligt över det. Fy fan. Tack så mycket för att ni kollade på detta avsnittet av Folke. Okej. Jävlar. Om ni vill se mer så glöm inte att tumma upp och prenumerera. Och tack så mycket till er som varit med också. Ni kan kolla in deras kanaler i beskrivningen. Ha det så bra. Och hejdå. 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 Error rate alltså. Fail to receive information about rewards. Sen får inga rewards alls. Och jag kom nästan etta på ingenting för det.